Hej och välkommen till Kvennes kanal på YouTube. I denna filmen visar vi ett trevligt 5-tons-ekipage som vi säljer. Vi har en traktor Lovol 504, en fyrhjulsdriven 50 hästars modell med synkad låda som framförallt är populär bland hästgårdar och mindre gårdar där man vill använda bland annat lastare till enklare uppgifter som hantering av ensilagebalar, balgrip, även skopor och pallgafflar, kanske en betesputs, vedklyv eller tyngre vägsladd. Går ju även att använda vid snöhantering under vinterhalvåret. Traktorn går även att få med grönytehjul eller industridäck som är ett naturligtvis bättre alternativ vid gräs- och asfaltkörning. Vagnen vi visar här är en estländsk country 5-tonsvagn som är utrustad med bland annat ramstyrning, hydraulisk vinsch, två olika motorsågshållare från oss. Ventilpaketet för kranstyrningen har vi valt att sätta en tvåspak el-on-off i detta fallet. Kranen är ju en 5,5 meters utskjutskran där vi satt en Dalagrip DG14 som är ett bra fabrikat som vi säljer både till 2-tonsvagnar och mycket till grävmaskiner. Denna kranen är ju också samma kran som sitter på Kinetic 8x8 miniskotaren. I denna film visar vi även snökedjor på traktorn och för att detta ska vara möjligt måste man ju som på många andra byta plats på bakhjulen för att bredda ut hjulen lite. Traktorn är i standardutförande ungefär 174 cm bred och i breddat utförande som här 189. Här ser vi också våra egentillverkade förhöjningsstakar som vi har lackat röda inför filmningen. Ramstyrning är ju någonting som vi tycker man verkligen behöver ha när man kör sig i sån här typ av skog och trängre skog. Det gör ju att du får en helt annan framkomlighet. Och definitivt när man har en lastare på som vi har i denna filmen. Lastaren är ju på traktorn väldigt lätt att ta av. Tar inte många minuter. Men kan vara gott att ha till vissa uppgifter på gården. Många av våra filmer är ju oftast lite längre och det är ju för att många av våra följare uppskattar och tycker det är kul att vara med en hel lastning istället för att ha en film som är 3-4 minuter. Så man kan ju snabbspola på de ställena man själv känner att det går för sakta. Hasplåtar eller bukskydd är ju någonting som är ett måste till sådana här traktorer, likväl även större traktorer. Vi är ensamma om att serietillverka dessa i industrimaskiner och har ofta dem i lager för direktmontering eller för att kunna skicka ut till kunder över landet, likväl andra länder. Dessa plåtarna har vi ju tagit fram både till denna 50 hästars modellen samt även till 35 hästars traktorn.
Kör man slutavverkning eller mycket stora vindfällen med långa längder så kör man ju naturligtvis inte såna här stora last. Då plockar man ju av förlängningsbankarna naturligtvis. Det vi kör här är ju mycket torrved, kubb, allmänt smått, lätt. När man gör såna här filmer får man ju alltid någon kommentar ifrån någon världsmästare som tycker man kan köra kran bättre eller ha en annan traktor eller planera sin körning annorlunda, lasta på ett annat sätt och så vidare. Men här i alla fall får man ju ett helt schysst ekipage för runt 350 000 beroende på utrustning, vilket är ju bra pris, helt klart. Det här är ju kanske ingen traktor man väljer om man ska köra på heltid i skogen. Det finns ju ingen vändbar stol i den till exempel, men det är ju en traktor som är bra på gården till alla möjliga sysslor, och här visar vi ju att man även kan ta ut den i skogen och köra med, vilket ju är trevligt.
tack för att du kollade på den här filmen. Det kommer ju naturligtvis komma fler filmer under året på andra vagnar, nya tillbehör till traktorn. Vi har ju en hel del filmer nu på vår kanal.